Stefan Lundgren 0-0 mot Linköping. Besviken eller glad efter matchen? Så första halvlek, då tycker jag att vi skapar mycket mer klara målchanser än dem. Så då hade man gärna haft ett mål med sig liksom i andra. Sen i andra startar de är lite bättre helt enkelt. Vi blir tillbaka pressade, vi blir stressade, vi får jaga mycket mer. Det är ändå viktigt att vi håller oss kvar i matchen. Och på slutet, då går vi ändå för seger. Det är ganska skönt att se att vi inte bara backar hem och liksom försöker rensa. Men jag tycker ändå 0-0, det är liksom bra. Jag tror, tycker ändå vi är lite tur på slutet också. Så att jag vet inte, jag tycker ändå det är bra, men vi vill alltid vinna. Mm. Tur, eller också bra försvar då. Ja. Du får göra några riktigt bra räddningar. Jag får göra lite räddningar, men det är kul. Ja. Det här, du kommer från Linköping, du har varit borta ett tag från fotbollen. Men hur många i det här laget känner du igen sen förut, alltså Linköping? De har ändå bytt ut en del, men Maja Kranz är en bra kompis till mig bland annat. Sen känner jag ju till många av dem såklart. Så du vet hur de ska avsluta när de kommer? Nej, jag gillar inte att veta för mycket heller. Men som Pernilla har, är en jätteduktig fotbollsspelare. Det går inte att tro att hon ska skjuta någonstans. Utan det är stå och försöka agera liksom. Så att, jag läser inte sönder mig på spelare på det sättet. Nej. Nej, de ser ju väldigt... I andra halvväg så ser man ju rutinen hos Linköping. Ja. Men som nykomling, en seger, en förlust, en oavgjord. Jag tycker vi visar främst vårt spel att vi vill vara med, vi vill vinna mot lag. Alltså, vi försöker spela fotboll första, andra, så vi vill inte bara vara ett strykgäng. Liksom. Så det tycker jag är jättekul att se med den unga trupp vi har. Mm. Hur var det här nya hemmaarenan för i år, Zinkensdamm? Mm. Hur var den, arenan och mattan och sådär? Mm, det var bra. Mattan är ändå lik den på kanalplan i hur bollen beter sig, så det känns ändå bra. Jag tror att den är lite mindre, känns lite trängre än på kanalplan. Men det är skönt med stödet också, fansen står där och skriker, så det är riktigt kul att spela. Mm.